Robert, hur skulle du beskriva dig själv som person? Som person? Ja, så menar du allmänt eller fotbollsmässigt? Allmänt. En ganska lätt person ska jag umgås med. Inte så jobbig att vara med. Har lätt att vara med alla. Ingen speciell typ som jag måste vara med. Tycker jag är trevlig. Så ja, det är det. Vad läser du för linje på gymnasiet? Jag läser sambeteende. Här i Solna gymnasium. Var och när inleddes din fotbollskarriär? Det var i närheten där jag bor, i Mälarhöjden. MIK heter det. Och det var ungefär när jag var 6 tror jag. Då mamma skrev in mig i ett lag för att börja spela. Och sen fortsatte det därifrån. Du försvarare. Var i backlinjen håller du oftast till? Det har oftast varit centralt. Sen kan det vara att jag går lite till höger och till vänster. Men oftast har det varit centralt jag håller mig till. Vad anser du vara dina främsta styrkor som spelare? Spelförståelse. Och sen, jag är lätt och inte lätt då, men jag tycker jag är ganska bra på att ta instruktioner från tränarna och göra dem på planen. Så när de väl säger någonting så gör jag det. Utan jag lyssnar inte bara, utan jag gör också. Vad finns det då som du behöver förbättra? Ja, det är mycket. Allt kan förbättras. Men snabbheten skulle jag vilja förbättra. Kanske vara lite mer aggressiv. Och prata lite mer. Styra och ställa. Så det är tre saker jag vill förbättra mest. Nu ingår det här i AFCs seniortrupp. Hur mycket har det betytt för din utveckling och spela med äldre? Jag tycker jag har utvecklats mycket på en kort tid. Sen att få spela med spelare som har spelat Allsvenskan och en målvakt som har spelat mot Real Madrid. Det är stort tycker jag. Det är stor erfarenhet. Så de lär mig mycket och de lär inte bara mig utan alla andra unga. Så det är bra för utvecklingen. Det känns skönt. Om du möter jämnåriga då, hur märker man på dig att du har fått lite rutin nu från seniorsammanhang? Jag vet inte, man kanske inte märker. Men jag vet inte, det kanske väl på sättet jag spelar lite små detaljer man kanske inte tänker på så mycket. Utan det är ofta de som kan bra fotboll som kanske märker i så fall. Men ja, jag vet inte. Vi är på plats här på Skytteholm idag med anledning av den årliga talangmatchen, morgondagens stjärnor. Hur mycket vet du om det idag? Jag har absolut ingen aning om det. Jag har hört att man blir uttagen sånt, men mer än det så vet jag inte. Har du valt att sätta upp några individuella mål för säsongen? Alltså, i början av säsongen så var jag var ganska nöjd med att få träna med truppen bara. Att få komma hit, träna med Öskan och Ivan. Liksom få lite rutin. Sen har det gått ganska snabbt att jag fick spela under träningsmatcherna. Nu har jag till och med fått starta. Så det känns bra. Avslutningsvis, vad ser vi dig om 5 år? Jag hoppas på så högt som möjligt, men jag vet inte. Så jag vet inte.